Ja, vi tackar dig Jesus att du vill komma in i våra hjärtan. Att du vill komma med din helige ande och bara fylla oss återigen med kraften från höjden. Om det är någonting vi behöver i de här tiderna, det är så mycket oro, det är så mycket rädsla, det är så mycket frågor, det är så mycket som liksom händer nu runt omkring här i Sverige men också runt hela vår jord, Herre, så man kan uppleva liksom sig skakig i sitt innersta. Och då ber vi dig, Herre, fyll oss med din ande, som du också benämner fridens ande i våra liv. Så därför vill vi tacka dig för att vi får lägga denna gudstjänst i dina välsignade händer. Och be om din, ja, din inre närvaro i våra liv, Herre, så att vi kan få en fördjupad kärlek till dig och en fördjupad kallelse över våra liv. Vi tackar dig och vi ber i Jesu namn. Amen. Jag tänkte här när jag gick fram och skulle pålysa om julfesten. Undrar hur det såg ut. Det är ju tur att man inte skäms över sig själv för ofta. Man står lutad dubbelvikt över det Gingemo och ska ge lite information. Ja, men samtidigt så tänker jag, det är ju också lite granna det som är glädjen med vår gemenskap här, tänker jag. Det är inte så där perfekt. Utan ibland sker det lite saker och det händer lite under gudstjänsterna och det får liksom vara så. Vi får ändå vara som vi är och jag hoppas informationen gick ut ändå över vad som händer nästa söndag med vår lilla julfest här på förmiddagen. Eva-Lotta Kjellberg heter jag och som vi redan har hört så är ju temat för den här söndagen bana väg för Herren. Jag sa till Ingemo när hon kom ner, vilken underbar bild. Jag måste säga, den var fantastisk. Det är precis så där som vi ska göra. Sopa rent banan ifrån alla smust och hinder och sånt som ligger mellan oss och Herren. Ja, jag tyckte det var en jättefin bild. Så det är gott att få de här bilderna för de fastnar på något vis i vårt hjärta. Bana väg för Herren. Jag har faktiskt satt en annan rubrik. Det är samma sak jag ska tala om, men jag vill ha en annan rubrik som på något vis hjälper oss mer att förstå vad det är jag vill uppmuntra dig och mig till idag. Och jag har satt rubriken kom med och se. Så det är det jag vill säga någonting om. Kom med och se. Därför många av oss kommer under julhelgen och nyårshelgen träffa släktingar, kanske inte så många i år, men i alla fall någon enstaka kanske. Vänner kanske. Familjen som vi inte vanligtvis träffar. Och så kommer vi liksom ha möjlighet under de sammanhangen att kanske få bana väg för Herren. Så jag tänker att då har vi en möjlighet för dem vi möter att säga kom med och se. Kom med och se. Titta vad jag har hittat. Följ med. Kom. Så jag tänkte jag ska påminna dig om det idag. Och som vi då redan har hört här så handlar ju evangelietexten om Johannes döparen. Och jag tänker inte läsa någon av de texterna idag. Och han hade ju en jättestor uppgift som också du sa här Ingemo. Att bereda väg, bereda mark för att Jesus skulle komma. För att Messias skulle så att säga komma. Och det fanns alltså en förväntan på den tiden. Det var inte så att Jesus föddes som Messias och folket och det judiska folket bara oj oj oj, jaha, skulle han komma nu? Nej, utan de hade faktiskt vetat att det skulle komma någon som är Messias under en ganska kort tid av historien där. Det kunde man läsa om i det gemensamma testamentet, i gamla testamentet. Så kunde du läsa om detta, att det fanns liksom förutsagt att Messias skulle komma i ungefär den här tiden när Jesus levde. Så man var lite beredd på detta. Sen förstod man ju inte att det var han. Och jag tänker samma sak som du och jag kan vara beredda idag och veta att någonstans i den här tidsrymden som vi befinner oss i kommer Messias komma tillbaka. Jesus. Det kan vi veta. För vi har lite information om det i Guds ord. Så samma sak var det på den tiden. Och då hade Johannes den här uppgiften att bereda väg för Messias. Så att folket skulle kunna ta emot honom när han uppenbarade sig och när han kom. Och det gjorde ju många, men inte alla. Och så tänker jag, du och jag har samma uppgift idag. Att bereda väg, att säga till människor, kom och se. Kom med och se. Och förbereda dina vänner och släktingar.
dina kompisar, dina arbetskamrater på att snart kommer faktiskt Jesus tillbaka. Vi kan veta det. Vi kan ana att det närmar sig. Så du och jag har, precis som Johannes, har vi kallelsen att bereda vägen för Guds ande att nå människors hjärtan. Därför att när du och jag sa ja till Jesus, för några så kanske det skedde bara för några veckor sedan. För några andra skedde det för 60 år sedan. Och för några andra skedde det för 30 år sedan. Det är lite olika när vi sa vårt ja till Jesus. Men när vi sa ja till honom, när vi så att säga tog emot hans ande i våra liv, vet du, då fick du och jag en kallelse omedelbart i vårt liv. Med en endaste gång. Så fort du liksom sa i ditt hjärta, jag vill vandra med dig Jesus. Och kom in i hans rike, blev fylld av hans ande, så fick du en uppgift. Ingen av oss blev delaktiga i Guds rike för att du och jag skulle så att säga, så här brukar man ju göra ibland, rulla tummarna hemma och sitta och vänta in den underbara himmelen som vi är på väg till. Nej, det är ingen av oss som fick den uppgiften bara, utan vi fick också en uppgift att verka hans rike här på jorden. Så det är du och jag kallade till, och det fick vi omedelbart när vi sa till, eller när vi sa ja till Herren. Och vad är det första han kallar oss till då? Ja, det finns lite olika saker, men det jag vill nämna nu, det är ju först och främst bönen. Det är ju en stor kallelse som han gav dig och mig. Att vi får be till Herren för våra nära och kära. Att du och jag liksom, när vi tog steget från mörkrets rike som vi har här, från världens rike där vi inte kände Jesus, och så tog vi steget hit in i Guds underbara värld, in i ljuset, in i hans rike, och då fick vi en uppgift att direkt börja be för de som är kvar där. Och det kan man göra liksom en sekund efter att man har sagt ja. Så kan man börja ropa, Gud, låt mina nära och kära få uppleva det jag har fått uppleva i mitt liv nu. Låt mig få uppleva det, låt dem få uppleva det. Så det var det första vi fick i uppgift att göra. Och då kanske inte det bästa kommunikationssättet i vårt land är det som Johannes Döparen sa. Nu har vi inte läst texten, men han säger så här när han står nere i floden Jordan där. Och så ska han förbereda vägen för Jesus och för Messias. Så säger han till alla de som kommer dit, och så säger han, huggorms yngel, säger han. På den tiden var det ganska mycket av ett brutalt uttryck, kan man säga. Huggorms yngel! Och så skällde han på dem lite granna. Det kanske vi inte ska göra när vi åker hem till våra släktingar och vänner nu vid jul- och nyårshelgen. Det finns bättre sätt för oss att kommunicera. Men på den tiden så var man van vid profeterna. Därför att man hade ju profeterna här i det gemensamma testamentet. Och man visste ju att de kunde vara rätt tuffa i sitt uttryck alltså. När de skulle varna folket för konsekvensen av att inte följa Herren. Så att de var vana, för de kunde ta emot detta och förstod vad han talade om. Men inte för oss, vi får prata på ett annat sätt. Men det viktigaste är att du och jag, nu när vi befinner oss i detta rike, Guds underbara rike, vi måste börja be för våra nära och kära. Och det vet ju jag att ni gör, och det gör också ni där hemma. Men ändå en påminnelse om att inte sluta göra det. Därför att Gud svarar när tiden är inne. Och jag och Lillemor och Ingvar går just nu en kurs på Zoom på nätet. Jag vet att det är även andra som har gått den kursen här. Det är en kurs som heter att dela evangeliet. Och vi skrattade lite åt det på Alfa. Jag tror det var i torsdags eller om det var förra veckan på Alfa. Vi har ju Alfa online. Och så skrattade vi lite åt det och sa att vi som har varit kristna i 30 år, vi ska gå en kurs för att lära oss dela evangeliet. Vi tyckte det var lite komiskt. Men den här kursen är väldigt, väldigt uppmuntrande och väldigt bra. Den ger nya insikter faktiskt över hur man kan möta människor med evangeliet. Och den påminner oss om det jag redan vet. Så kommer den gå i vår igen, så vill jag uppmuntra er att verkligen vara med på den här kursen. För den är väldigt bra. Den hjälper oss att tänka att vi ska evangelisera, eller vi ska berätta om Jesus för människor. Nu fick vi en uppgift förra gången som vi ska redovisa imorgon för vår lilla smågrupp, kan man säga, i den här kursen. Vi fick en liten uppgift, och man samlas ju då i den här kursen i små grupper på Zoom, och så får man dela liksom vad som har hänt under veckorna som har gått och sådär. Men vi fick alltså en uppgift som ska hjälpa oss att be
konstruktivt för människor i vår omgivning. Och nu, Leif, så vill jag visa den hemuppgiften för er. Och jag har pratat med han som håller i kursen, bland annat om Martin Alexandersson. Och han sa att använd den hur mycket du vill, sa han. Det går bra, så att jag får tillåtelse att använda den. Vi fick alltså en sån här schema, en figur eller vad man ska säga, där vi skulle då jobba fram tills på måndag då, imorgon, med att göra en relationsschema över de vi har runt omkring oss. Och då sa de så här till oss: nu ska ni skriva in ert namn i mitten av det här schemat. Det står mitt namn där. Då skriver man in Eva Lotta där. Och sen sa de så här i kursen då, att be nu och fråga Herren: Herre, vilka är mottagliga för ditt evangelium just nu? För det är ju faktiskt så att alla i din omgivning och i min omgivning vill inte alls höra om Jesus. Och då behöver vi inte tänka på dem just nu. Utan det viktigaste är att tänka och be för dem som just nu är beredda att säga sitt ja till Jesus, till Herren. Så då skulle vi sitta ner och så skulle vi be och så skulle vi fråga Herren: vilka, Herre, har du på ditt hjärta i min bekantskapskrets? Och så skulle vi skriva i de namnen som vi då fick upp i vår tanke i de här rutorna. Och det kan ju vara att vi bara fick ett namn. Och då räcker ju det. Så det behöver inte vara fler namn liksom. Men så kanske vi också fick fyra namn. Och då skriver man upp de namnen där. Och så ska man då börja ropa till Herren specifikt för de namnen. För då kallas de här personerna utifrån ett ord som man hittar i Nya testamentet för fridens människor. Det är alltså människor som är öppna för Guds ord och vill höra om evangeliet. Och då kan man få vara med och leda en sån människa in i Guds rike. Och då har man tre böneämnen här då som vi kan be om. Vi kan be om en öppen himmel över de personerna som vi har skrivit in i ringarna eller den personen. Vi kan be Gud om en öppen himmel. Vi kan be Gud om ett öppet hjärta, att de får ett öppet hjärta i sitt liv att ta emot Jesus. Det går an att be, eller hur? De där två första kan vi be jättelätt. Det är enkelt som bara den. Det kan vi be varenda dag. Och det gör vi med glädje. Herre, öppna himmelen för min släkting, för min kusin eller för min kompis hemma i byn eller för min arbetskamrat eller vad det nu än är för namn som kommer upp. Åh, Herre, öppna deras hjärtan så att de kan ta emot Jesus i sitt liv. Och sen blir vi tysta. För den sista är lite jobbig, eller hur? Ja, att vi ska be om en öppen mun för dig när du träffar dem. Ja. För det är ju så där att evangeliet delas genom att du och jag berättar om vad Jesus har gjort för oss. Det är ju så evangeliet delas. Och det där är ju lite jobbigt, för vi vill ju gärna att de ska lära känna Jesus utan att jag behöver säga något. Men här blir vi alltså uppmuntrade på den här kursen då, att be de här tre bönerna och be också då att Herren ger mig en villighet att öppna min mun och säga någonting om det är så att de visar intresse för att höra om Jesus. Och när man då ber på det här konkreta sättet, och nu när jag pratar här så kanske det kommer upp lite namn i ert tankevärld här, vilka ni kommer träffa i jul och nyår och sådär. Kan ni skriva in det där? Och så kan ni börja be för det här nu: Herre, öppna deras hjärtan. Så kanske jag får möjlighet att dela evangeliet nu när vi äter julmiddagen. Eller när vi kanske går på den här nyårspromenaden, eller vad vi nu gör med våra vänner och våra släktingar. Så det här är ett konkret sätt att jobba när det gäller att arbeta i bön. Och när vi gör det här så blir det också som att du och jag blir mer medvetna. För jag har alltså en sån lista själv nu lite granna. För folk här omkring också. Men även hemma vid. Och det blir som att jag liksom blir lite mer på tå, va? Du vet, nu har jag bett för den personen. Nu är jag lite mer på G att möta den. Och kanske är det så att Gud öppnar upp en tillfällighet för mig att få dela någonting om vad Gud har gjort i mitt liv. Då blir jag lite mer så här vaken, va, än om jag bara ber för alla allmänt så där bara så där. Då har jag lite folk som jag kan tänka på. Så därför vill jag liksom uppmuntra till det här mycket praktiskt sätt att jobba när det gäller att be för någon som du vill ska möta Jesus. Nu låter vi den ligga kvar där ett tag, så har du den där och kan liksom skriva av den eller vad du vill. Nu kanske någon tänker så här: men måste jag inte ha en lång utbildning för att göra det här? Alltså, måste jag liksom inte gå en bibelskola eller någonting? Tänk om jag säger fel? Och det värsta av allt, tänk om jag inte kan svara på en fråga? Nej, det är bäst jag är tyst. För tänk om det blir tokigt. Ja, alltså är det så?
att vi måste liksom ha en lång teologisk 4-årig skola eller utbildning på Johannelunds teologiska högskola för att liksom göra en sån här schema och vara öppen för en helige ande att dela evangeliet med en människa. Men nu skakar de på huvudet här, kan jag säga. Men ibland så kan vi nästan leva som att det är så. Ungefär som att det är jag som ska dela evangeliet med människor. Men inte ni. Nej, så är det ju inte, va? Vi ska läsa vad Jesus säger. Nu ska vi gå till det första bibelstället för idag. Har du inte bibeln med dig och vill följa med, så kan du läsa, kan du hämta bibeln där nere. Annars så lyssnar vi och så går vi till Matteus 4. När Jesus kallar de första lärjungarna. Vad händer då? Matteus 4, 18-20 ska vi läsa. För här får vi ett litet, ja, vi får veta hur Jesus ser på de här sakerna helt enkelt. Och där säger han så här: när Jesus vandrade längs Galileiska sjön såg han två bröder, Simon som kallades Petrus och hans bror Andreas. De stod och kastade ut nät i sjön, för de var fiskare. Han sa till dem: kom och följ mig, så ska jag göra er till människofiskare. Genast lämnade de näten och följde honom. Mm. Här ser vi tre saker som Jesus säger till sina första lärjungar här, som du och jag också får ta till oss. Och jag vill säga att när han kallar en människa att gå från mörkret och världen in i Guds rike och kommer här, så säger han samma sak till dig och mig som han sa till de första lärjungarna. Kom, följ mig, jag ska göra er till människofiskare. Det säger han också idag till varje människa. Ja, nu ska jag se om jag kan skriva lite här. Så ska vi säga, han säger tre saker. Vad var det första han sa? Jo, han sa: kom, följ mig. Det var det första han sa. Kom och följ mig. Så vi ska komma ihåg en sak, att för dig och mig och den person som tar emot Jesus och kommer till tro på honom, så är det inte så att det är du och jag som i första hand söker Jesus, utan det är i första hand Herren som söker dig. Det är Herren som kallar dig och mig. Det är inte så att du och jag har kommit på, oh, jag ska kanske lära känna Jesus, det hade varit trevligt. Nej, utan det är Guds ande som har manat dig i ditt hjärta, därför att Herren söker dig. Så det ligger alltid på honom. Det är alltid han som har sökt dig och mig. Och jag tänker att det där är uppmuntrande. När vi kan tycka att det är skit med våra liv. När vi kan tycka att vi är värdelösa. När vi kan tycka att jag har ingenting att komma med. Vem är jag? Ja, men jag är väl ingenting. Hur ska jag kunna klara av det här? Nej, men du vet, Herren har kallat dig. Herren har sett att du är värd att kallas. Så jag tänker att det här är jätteuppmuntrande för dig och mig. Och vi ska också läsa vad det står i Johannes evangeliet 15. Johannes 15. Ni kan ha kvar handen i Matteus där, för vi ska ju titta mer på det. Men vi kan säga, vad är det Jesus säger i Johannes 15, vers 16? Och det är också väldigt uppmuntrande. Ska vi se om jag hittar det också då. Där har vi det. Där säger Jesus så här: ni har inte utvalt mig, utan jag har utvalt er och bestämt er till att gå ut och bära frukt, och er frukt ska bestå. Då ska Fadern ge er vad ni än ber honom om i mitt namn, och så vidare. Ni har inte utvalt mig, säger Herren, utan jag har utvalt er. Ja. Det där är jätteviktigt för dig och mig att förstå. För det handlar inte om dina och mina eventuella meriter. Eller dina och mina eventuella goda gåvor och kunskaper. Eller våra negativa sidor och våra besvärliga delar. Utan det handlar om att han har kallat dig. Därför han anser att du är värd att kallas. Och det är likadant med alla människor idag som får en kallelse över Herren. Han kallar, han först. Det är han som kallar. Så om du har sagt ja till Jesus och börjat följa honom, så beror det i första hand inte på dig, utan beror på honom som har kallat och sagt: kom, följ mig. Och den här kallelsen går ju ut till alla människor över hela jorden. Men alla är ju inte i den positionen i sitt liv att man är beredd att säga ja.
Men några är det, och det är de som du ska be för just nu. De som är i position för att kunna säga sitt ja. De ska du be för. Vilka är det? Och jag tänker återigen bara påminna om detta, hur gott det är att vila i det här att det är Herren som har kallat. Jag tror att det kan vara någon kanske som på ett speciellt sätt behöver höra det idag. Att det inte beror på dig, utan det beror på att han har sagt sitt ja till dig. Så vila i det i ditt liv. Och säg, Herre, jag tycker kanske inte att det är så mycket med mig. Så det kan vi ju tycka vi svenskar ibland. Men Herre, du har kallat mig. Och nu är jag villig att gå i det du har sagt för mitt liv. Även om jag inte tror att jag kan det. Så ska jag gå i alla fall, för du har sagt det till mig. Så låt det få vara en uppmuntran i ditt liv. Vad säger han sen då? Jo, sen säger han så här. Så ska jag göra, väldigt bra pedagog jag är. Så ska jag göra er, säger han sen. Ja, kom följ mig så ska jag göra er. Eller så ska jag göra, ja, hur man uttrycker det. Alltså när du och jag har hört Herrens kallelse, när vi har sagt ja, gått från mörker in i Guds underbara ljus och finns i hans rike. När vi har gjort det, då säger Herren att då ska han göra någonting med dig och mig. Kom följ mig så ska jag göra er. Han ska göra någonting med dig och mig. Så när vi kommer in här så är vi inte liksom fullklara på något vis, utan då har vi börjat. Jag brukar säga så här, oavsett hur gammal man är när man säger sitt ja till Jesus, så är du ett blöjbarn. Du är som en liten bebis på några månader. Därför att du kan ingenting om detta riket. Du är ju på nytt född in i ett nytt rike, och då är vi alla som blöjbarn. Sen kan det gå väldigt fort att växa upp till en mogen människa. Men alla börjar vi i att krypa. Därför vi kan liksom ingenting. Och nu ska Herren göra någonting i dig och mig. Och det gör han ju sen hela vårt liv. Så behöver han slipa oss, forma oss, ta bort saker och ting som kanske inte är så bra. Förstärka vissa grejer som han vill att vi ska liksom arbeta med. Ja, han behöver jobba med oss hela tiden. Men det är han som ska göra någonting och inte du och jag. Så när vi kommer hit så börjar en förvandling av dig och mig. Och jag tror många av oss som har varit med Herren under lång tid kan säga, ja, jo, det har faktiskt skett någonting. Herren har slipat mitt tålamod, eller han har slipat min förmåga att bli arg väldigt fort, eller han har slipat min rädsla så att jag är mer modig idag. Eller, ja, det finns ju massa saker som Herren jobbar med oss. De här gåvorna, de här frukterna, det vet, tålamod, kärlek, frid, barmhärtighet och allt det här som Herren vill hjälpa oss med. Så det är han som har kontrollen och det är han som vill göra något. Men för att han ska kunna göra något så måste vi alltså ställa oss här och säga ja. Men när vi har ställt oss här och säger ja, Herre, jag vill, då börjar en formning av mig. Och vad ska han då forma oss till i den här texten vi läste? Jo, till människofiskare. Till människofiskare. Det är det han ska forma oss till. Låter ju ganska roligt det här egentligen. Men du och jag, vi är alltså kallade när vi befinner oss här att fiska människor. Det är vår kallelse att fiska människor. Fiska människor in i Guds rike. Men jag kan tänka så här, vi är kallade till två saker. Bön, ja, det vi kallade till som jag sa från början. Men vi har två grundkallelser i våra liv när vi liksom har kommit in i Guds rike. Den första grundkallelsen, vad är det? Det är att du och jag ska tillbe Herren. Nu säger jag ingenting om det, men det är det första. Att du och jag i vårt liv, med vårt sätt att leva, när vi går på gudstjänst, när vi är i skolan, när vi är i arbetsplatsen, så är vårt liv tänkt att tillbe Herren hela tiden. Vi ska tillbe Gud, vi ska tillbe konungen, vi ska tillbe Jesus och den helige ande. Det är vår första kallelse. Men sen den andra kallelsen som vi har, som är livslång, det är att du och jag ska fiska människor. När du har kommit hit så ska du kasta över spöet. Och så ska du börja veva in människor som är där till att komma in här. Det är alltså den kallelse som Herren ger. Samma sekund som du säger ja till honom så ger han det. Och den kallelsen bär du och jag resten av våra liv. Så är vi kallade att fiska människor.
Och det kan vi göra på olika sätt givetvis. Vi kan göra det som sjuksköterskor, vi kan göra det som lärare, som lantbrukare, som studenter. Och nu ska jag inte räkna upp atomfysiker och sådär som jag sa en annan gång. Men ni vet, alltså, alla våra yrken, alla våra talanger, allt det vi har i våra liv har ju Herren gett oss för att vi ska tillbe honom och för att vi ska dra människor in i Guds rike. Vi ska fiska människor var vi än befinner oss någonstans. Så det är inte bara de som har en speciell evangelisationskallelse eller den gåvan då som ska ägna sig åt människofiskare, utan det är vi alla som ska göra det. Så det är din uppgift nu när du träffar dina vänner och dina släktingar kanske under jul och nyår. Men då kanske man tänker så här, men inte kan jag vara det. Tänk om jag precis nu har sagt ja till Jesus. Ska jag verkligen vara människofiskare i samma sekund? Precis som jag sa förut, jag vet ju ingenting. Jag kan ju ingenting. Jo, men Herren säger inte så här, kom följ mig så ska jag göra er till människofiskare när du har varit kristen tillräckligt länge. Står inte så? Jag har inte läst det alls. Kom följ mig så ska jag göra er till människofiskare när jag läst en bibelskola på ett år. Står inte det heller? Eller när du läst teologi eller när du känner dig redo eller sådär. Nej, det står inte så. Utan han säger det direkt till dig. Kom följ mig så ska jag göra dig till människofiskare omedelbart. Så det är en uppgift vi får med en endaste gång. Och då kan man ju fundera då, hur ska det gå till det här? Det här är ju alltid den stora frågan, det går ju bra att prata om det. Men hur ska det gå till? Ja, förutom då att vi behöver be om en öppen mun när vi träffar våra nära och kära nu i jul och nyår här. Men hur ska det då gå till? Och särskilt då man kanske tänker, men jag är ju inte den där pratsamme typen. Eller, jag tycker det är lite jobbigt det här. Hur ska jag göra? Hur ska jag hantera det här? Alla är vi ju inte de här som står så där liksom, utan vi är lite olika så. Jag vill följa dig Herre, men det känns lite jobbigt att vara människofiskare. Jag tänker att jag ska ge dig och mig lite tips. Så nu ska vi läsa ifrån Johannes 1 evangelium. Johannes evangeliet kapitel 1. Så ska vi se vad som händer där. Johannes 1, 43 till och med 46. För här får vi faktiskt ett litet tips från Herren själv hur vi kan göra. Då står det så här, nästa dag beslöt Jesus att gå därifrån till Galileen. Då fann han Filippus och sa till honom, följ mig. Filippus var från Betsaida, samma stad som Andreas och Petrus. Filippus fann Natanael och sa till honom, vi har funnit honom som Moses skrev om i lagen och som profeterna skrev om, Jesus, Josefs son från Nasaret. Natanael sa till honom, från Nasaret? Kan det komma något gott därifrån? Filippos svarade, kom och se. Ja, vad är det som händer här? Jo, Filippos han hörsammade Jesu kallelse när han fick den. Kom följ mig. Japp, sa Filippos, det gör jag. Direkt efter när han hade sagt sitt ja till Jesus så möter han sin vän Natanael. Och då är han så fylld av detta som han har fått uppleva. Jag har mött Jesus, och ni vet hur det kan vara ibland när vi blir fyllda med en helig ande. Och så känner vi bara, det bara bubblar i hjärtat. Vi måste bara berätta om det här liksom. Ungefär så tänker jag med Filippos. Och så pratar han med Natanael. Och Natanael bara, nej, kan det komma något gött från Nasaret? Alltså väldigt skeptisk alltså. Nej, tror jag väl inte på. Nej. Och då säger Filippos det som jag tror är nyckel för många av oss. Då säger han till Natanael, vet du Natanael, kom med och se. Jag tror det är en nyckel i detta. Kom med och se. Jag menar, alla av oss har inte den kanske glädjen och längtan efter att direkt verbalt tala. Men när vi sitter liksom med våra grannar eller med våra släktingar eller vad vi nu gör i jul och sen nyår och så. Så kan man säga, nej, men du vet du, kom med och se. Alltså vi har en gudstjänst här på söndag här. En julgudstjänst. Kan du inte följa med? Eller liksom man kanske är med i en hemgrupp eller en bön. Inte bönegrupp då kanske, men hemgrupp och lite sådär. Kan man ju säga liksom, du vet vi har en grupp som träffas varannan vecka. Ja, vi fikar, läser bibel och sådär. Kom, kan du inte komma med och prova? Eller vi kanske har en alfagrupp som ni vet att vi har här och vi ska ha i vår också. Kan man säga, du vet jag har gått en alfakurs. Alltså kom, ska vi gå med? Jag hänger med dig så kan du få se själv. Alltså kom med och se. För jag tänker att det är det som människor behöver. Upptäcka själva vem Jesus är. Och det kan alla göra, även den som är helt nyfödd in i Guds rike. Kan säga, kom med.
För jag har upplevt någonting här nu som jag vet inte riktigt vad det är, men fantastiskt är det. Liksom, kom och se vad jag har fått uppleva. Och så kan man ta med människor in i en situation där han eller hon får möjlighet att möta Jesus. Ställa sina frågor, komma med sina undringar, precis som Natanael där, lite skeptiker som han var. Han kom med och såg och fick möta Herren och fick börja följa honom. Så jag tänker att det här är grunden för människofiske, och det kan vi alla göra nämligen. Kom med och se. För det viktigaste är inte att du och jag måste först ha alla svar, så vi kan svara på alla frågor som eventuellt kommer. Nej, men det får man säga, men jag kan inte det. Men du vet, jag har mött någonting som har förändrat mitt liv. Och det vill jag att du ska få uppleva också. Sen det där med frågorna och svaren och alltihopa det här. Det kommer så småningom. När man vandrar här tillsammans med Herren, så lär han oss mer och mer av vad Guds ord säger. Och hur vi ska tänka och sådär. Så mer och mer kommer du kunna svara på människors frågor också. Men alla utav oss kan säga, kom med och se. Utan att behöva säga något mer. Utan vi behöver inte ha någon utbildning, ingenting. Utan vi kan bara få berätta vad Jesus har betytt för oss. Det räcker faktiskt väldigt, väldigt långt. Så det här tänker jag är ett tips för dig och mig som känner att vi är lite osäkra på det här. Känns ju jobbigt det här. Ja, men du kan alltid säga, kan du inte följa med? Så kan du få se vad detta är. Och så kan man få utforska det själv. Så gör gärna en karta över ditt nätverk här i jul och nyår. Praktiskt faktiskt. Vilka kommer du möta? Vilka vill Herren säga de här är redo för att höra evangeliet om honom? Be för dem och var lite på tå. För när kan samtalet komma? Vet du, det kan stå när du står och diskar ensam med någon i köket. Då helt plötsligt kommer ett samtal. För då är ni bara ni två. Eller det kan hända när ni går ut och går en promenad efter Kalanka eller före Kalanka eller vad vi nu är liksom. Då kanske helt plötsligt den här lilla frågan kommer du. Alltså det har hänt någonting med dig. Vad är det med dig? Och då har du bollen där va? Ja, vad har hänt med mig? Jo, du vet, jag har mött någonting som har förändrat mitt liv. Alltså var beredda på de där små stunderna när du är tu man hand med någon. Det kanske inte är när du sitter på den stora, eller ja, lilla, eller vad det nu blir i jul. Vi vet ju inte det än. Släktmiddagen, så julmiddagen. Då kanske man inte frågar om tron. Det brukar inte vara så. Utan det är när du är ensam med någon vid något tillfälle. Var beredd. Och det ska bli så roligt att få höra sen här. Om det är någon som kan säga. Vet du, jag fick uppleva att Gud ledde mig till någon person. Som faktiskt ville veta någonting om min tro. Det är underbart att få börja berätta om Herren. Så det vill jag skicka med er idag. Kom med och se. Var frimodiga. Bered väg för Herren under jul och nyår. Därför det är du och jag som måste gå ut med budskapet om Jesus. Inga andra finns nämligen. Utan det är dig och mig han använder. Nu ber vi tillsammans. Ja, Herre, jag vill tacka dig för att du har kallat oss. Jag vill tacka dig för att du gör någonting i våra liv. Och jag vill tacka dig för att vi alla är kallade att vara människofiskare. Du ser, Herre, hur nervös jag kan tycka sånt där är. Och tycker det är jobbigt och det är inte alls speciellt enkelt att dela evangeliet med en annan människa. Men Herre, nu vill vi be dig att du gör oss öppna vad som kan ske under jul och nyår i våra olika nätverk som vi befinner oss i. Tack Herre att vi kanske kan få be för någon speciell eller några speciella. Och vi ber Herre om att vi ska få ett sånt där möte med någon människa som vill veta om vår tro och vår trygghet och vår kärlek till dig Jesus. Jag ber att vi allihopa här inne ska få komma tillbaka och få känna att jag fick dela något litet. Kanske bara säga, du kanske ska gå på alfa. Det kanske kan vara det enda vi säger, men, och det kan förändra en människas liv. Vi vet inte vad som sker. Men Herre, tack att du vill hjälpa oss nu. Och hjälp oss Herre också att öppna vår mun och faktiskt säga någonting när tillfället erbjuds oss. Så nu vill jag be för oss var och en här och jag vill be för de som sitter hemma att du hjälper oss nu att vara på tå när vi möter våra släktingar och vänner under jul och nyår. Herre, låt oss vara på tå för vem som är öppen för evangeliet om dig. Detta ber vi om i Jesu namn. Amen.